ska avbryta alltihopa, packa ihop och åka hem. Tjena på er allihopa. Äntligen är jag på väg igen. Och det är övernattning som nalkas. Känns så jäkla gött. Strålande solsken. Det är söndag 12 mars. Det har kommit lite snö här för igår. Snöade på lite även här hos oss i södra Sverige. Så att snön ligger vit på marken, vilket känns gött. Och det här kanske är sista snön för i år. Så att man får ju passa på. Och då känns det riktigt gött att jag kan få till den här lilla övernattningen nu. Tipi-tält med kamin såklart. Känner att det passar bra nu. Jag kör på det här, tänker jag. Det blir en väldigt spontan liten lyxutflykt, om man säger så. Så att det ska bli lite så här gött och slappt. Laga lite käk, det blir tacos ikväll. Ja, bara njuta av naturen. Såklart. Om ni inte såg min förra video så gör det. Jag rekade ett nytt område och kände då att nej, här vill jag komma och övernatta. Och det är dit jag är på väg nu. Så att det ska bli riktigt gött. Jag tyckte det var ett fint ställe. Lite vildmarkskänsla så. Ändå en ganska kort bit från där jag kan ställa bilen och konka med mig kamin och så. Men samtidigt lite, ja men som sagt, vildmarkskänsla. Kan finnas till och med chans att få se eller höra lite djurliv här, hoppas jag. Så att det ska bli riktigt gött. Så jag hoppas verkligen ni vill hänga med mig och vi ses snart ute i skogen, okej? Då är vi i skogen. Riktigt fin plats. Kanske 500 meter från bilen. Det finns en grusväg som går en bit bort här. Det är lite trafik där då och då. Här har jag hittat en plats bland stenar och lite klipper här. Trampat bort lite snö. Och här får bli hem för i natt. Och det finns jättemycket fallna träd och grejer överallt, så att det bör inte vara någon problem att få lite ved för natten och kvällen. Så ja, alltså det här känns så bra, så gött. Alltså vädret är strålande. Så upp med tält och så kör vi.
Så där då. Tältet är uppe. Det var lite svårt att få upp den här. Det var så himla stenigt här. Men jag förstärkte upp den med lite stormlinor och jag tror det här blir bra. Den är inte riktigt så där spänd som jag vill ha den, men jag tror det kommer funka för natten. Ja. Nu ska jag ta med mig min såg och gå och fixa lite ved. Så vi har det avklarat innan mörkret faller. Så då. Tältet är uppe. Veden är sågad, veden är kluven. Ja. Nu är jag redo för kvällen. Solen börjar dala nu. Det är lite kyliga vindar. Kommer här, det är helt öppet här borta. Jag är ju som uppe på en höjd. Och ja, de har ju huggit ner mycket skog här så det är helt öppet. Kommer in lite vindar. Men vilket underbart väder. Jättefint, jätteskönt. Trevligt med lite snö i backen. Så ja, som sagt. Det blir lite tipi och tältkamin övernattning i natt. Det börjar lite smått och kurra i magen så det är väl snart dags att börja laga käk tänker jag. Men först och främst tänker jag gå in i tältet, göra den i ordning, ta fram min madrass, pumpa upp den. Jag gillar att ha lite ordning och reda så jag vet vart jag har mina grejer. Så jag tänker att jag börjar där och kanske till och med ta på mig
underställ eller något. För att nu börjar jag känna mig lite kylig efter att ha jobbat och grejat och burit och klyvt och sågat. Säkert blivit lite svettig under. Då blir man kall. Men, in i tältet och göra i ordning inför kvällen. Ja. Så här har jag det i tältet. Spisen står här. Jag har en hög med ved. Lite ris, annat. Kör en sån här aluminium tältmatta. Här har jag då min Urberg. Vad heter det? Uppblåsbara madrass. Uppblåsbar kudde. Carinthia Defense 4 sovsäck. Lär hålla mig varm i natt. Jag har lagt ut plasttarp eller plastpresenning här. Där jag har all min utrustning. Mat, kläder och så. Så det här blir nog kalasbra. Riktigt mysigt kommer det bli. Solen kommer också gå ner precis här. Vart jag har min dörr. Så det kommer bli jättebra. Jag kommer ha min dörr öppen. Och kan jag sitta här och se på solnedgången medan jag börjar med middag snart. Det här kommer bli toppen. Ska vi se om vi kan få lite värme i stugan. Jag har fyllt den med lite ris. Ta lite sånt här jättetort som hjälper till att ta fyr ganska fort skulle jag tro. Vi ska se. Jajamän.
Kaminen är igång. Veden är lite fuktig självklart. Men jag tror att det här går an i alla fall. Det är inte dumt att ligga här och kolla ut över trädtopparna där nere och bara se solnedgången. Härligt. Det är rätt kyligt, det är kyliga vindar. Jag har inte riktigt fått upp värmen, jag är lite frusen här. Jag blev lite blöt om byxor och strumpor och när jag höll på med ved där, men det är nog ingen fara. Det ger sig snart. Jag bytte om till underställ, så att det ger sig snart. Kommer bli varmt och gött här om en stund. Så blir det lite tacos till middag ikväll. Tänkte jag göra faktiskt. Jag har med mig lite köttfärs, lite grönsaker, tortillabröd, lite sås. Ja, standard vanliga så att säga. Det här är resterna som blev över från tacofredagen hemma. Så det vore ju perfekt då att då får det bli tacos idag med. Blir man av med resterna, med tanke på dagens matpriser, så får man nästan tänka på vad man stoppar i sig och vad man köper och vad man äter. Fan, inte billigt. Galet. Galen värld vi lever i på många sätt. Det är krig och det är elände och det är allt möjligt skit. Men man får vara glad att man kan ha möjligheten att ge sig iväg så här och bara njuta och varva ner. Ja, det är inte alla som kan det, och man tar nog väldigt mycket saker för givet. Det är oftast så när jag kommer iväg så här och jag får slappna av och kommer ner i varv ut i naturen, speciellt när jag är ensam så här, så då får man mycket tankar, man tänker mycket. Och man får vara glad för det man har. Verkligen. Alla har inte ens i närheten av det man själv har. Och att komma iväg så här, det får man ju verkligen vara glad över. Att man kan göra. Man får inte ta saker för givet. Brinner på bra här. Vi kan stänga spjället lite grann så det inte brinner så fort. Jaha, det här var ju inte alls som jag hade tänkt mig. Jag har upptäckt att min madrass läcker. Jag har nästan ingen luft kvar alls i den nu. Men jag kan inte riktigt hitta vart läckaget är. Och det jobbiga är ju att killen har ju inte med sig sitt kit som man reparerar med. Vilket är väldigt dumt. Läxa lärd med andra ord. Jag har inte med mig något kit så jag kan på något sätt reparera det här på plats. Allt det blev kvar hemma, såklart.
Så frågan är ju nu om jag ska avbryta alltihopa, packa ihop och åka hem. För att som sagt den töms på luft relativt fort. Men jag vet inte vart läckan sitter. Jag ska testa pumpa upp han en gång till. Jag vet inte, jag har redan pumpat upp den en gång. Men jag kan inte lokalisera varifrån läckan finns. Och grejen är att jag har inte med mig någon annan typ av isolering. Jag har den här tunna mattan, men den ger ju inte tillräckligt med isolering för att kunna göra något. Jag kommer frysa verkligen i natt om jag bara ligger på den. Så jag tror att jag står i kvalet nu att faktiskt avbryta och gå hem. För att jag har inte grejer för att kunna få en någorlunda behaglig natt överhuvudtaget. Jag kommer att frysa väldigt mycket eftersom jag inte har någon typ av isolering direkt under mig. Den här uppblåsbara madrassen är ju min isolering som klarar av en hel del kyla. Men eftersom den nu läcker så ja, jag tror tyvärr att det blir så faktiskt att jag avbryter och packar ihop och knallar till bilen. För nu går solen ner väldigt fort. Det kommer hinna bli mörkt. Jag har bra lampor med mig så att det är lugnt. Så jag får helt enkelt bara snällt packa ihop och bege mig hemåt faktiskt. Tråkigt, väldigt tråkigt. Jag var så taggad på det här. Men ja. Lesson learned. Läxan är lärd. Ta alltid med sig reparationskit. Jag vet ju det här. Innerst inne vet ju jag att man alltid måste ha med det. Men man kanske blir för bekväm och man tänker inte hela vägen alla gånger. Så att ja, jag får avbryta här och bege mig hemåt. Får jag göra. För att jag känner att jag kommer inte klara av en behaglig natt utan min vad heter det? Utan mitt underlag. Så ja, det var det. Det är bara att börja packa. Så då. Allting är packat. Ryggen är full. Jag har förhoppningsvis inte lämnat något. Jag har gått igenom ganska noga. Ja, det har varit en väldigt kort trip idag. Mörkret har fallit. Det är fint. Tur att man i alla fall hade med sig en bra pannlampa. Så det är bara att ta pick och packet och börja knalla till bilen. Så
recapar vi efter det sen. Då så, mina vänner, nu är jag i bilen. Det har varit en väldigt kort trip det där, som sagt. Men så här är det ibland. Man är ju bara människa och saker händer som inte är planerat. Det enda man kan göra är att man måste dra lärdom av det och lesson learned, så att säga. Jag har lärt mig min läxa. Ta alltid med dig reparationskit, reparationsgrejer. Oavsett tripp, kort, lång, vart du än är, vilken årstid spelar ingen roll. Men alltid ta med dig reparationskit av något slag. Jag gjorde inte det och får stå mitt kast helt enkelt. Jag kände att det är lika bra för mig att ge upp och inte försöka göra en övernattning, för att det skulle nog bara sluta i att jag kommer frysa hela natten och det blir inte någon trevlig upplevelse. Och jag känner att det här är ingen överlevnadstest heller, så att det är ingen idé att utsätta sig för någonting som man inte behöver, eller utsätta sig själv för risker som man inte behöver göra. Så att ja, som sagt, ta lärdom av detta. Ska jag försöka göra i alla fall. Men som sagt, skitkul att ni hängde med. Fortsätt prenumerera, fortsätt att följ, fortsätt kommentera. Det är verkligen skitkul. Och jag såg nu igår att jag passerar 400 prenumeranter på YouTube. Så det är ju... Ja, jag tycker det är häftigt. Det är häftigt. 400 är inte mycket i YouTube-världen, men för mig betyder det en hel del. Så att... Ja, det är häftigt. Fortsätt följ, fortsätt prenumerera. Så hoppas jag att vi lyckas göra fler äventyr. Och att jag slipper avbryta dem mitt i. Men så här är det ibland och det är inte mycket att göra åt saken. Nu ska jag dra hemåt till mina barn, till min sambo och börja leta efter hål i madrassen. Det är vad jag ska göra. Någonstans finns det en läcka. Jag vet inte hur den har uppstått, men det finns och det behöver åtgärdas. Då så, mina vänner, tack för att ni ville följa med och ta det lugnt där ute och var försiktiga, ta inga risker. Så ses vi snart igen. Okej? Ciao!